Håkan här! Nu ska jag gå igenom kapitel 10 i Bob Proctors bok 12 Power Principles for Success. Och Det här kapitlet handlar om attityd. Bob brukar hänvisa till Earl Nightingale för han har ett avsnitt i sin utbildning som han kallar för The Magic Word Attitude. Det kan du hitta på Youtube till och med. Det är ett eh, jätteintressant kapitel att lyssna på. Bob säger det, att om du kontrollerar din attityd då kontrollerar du ditt liv. Och eh, han hänvisar även till eh, Victor Frankel som skrev en bok, Livet måste ha en mening. Victor Frankel var en psykolog som hamnade i koncentrationsläger. Eh, under andra världskriget och var jude. Och han var en av väldigt få som överlevde. Och han, den här boken beskriver han hur det här var och varför han överlevde. Och En orsak till att han överlevde det var att han kontrollerade sina tankar. Han valde tankar och valde därför attityd. Man kan ta allt av en människa, sa han men du kan inte ta vad som händer på insidan. Vilket var det som gjorde att han lyckades överleva? Så vi kan alltid välja tankar. Eftersom tankar skapar känslor som skapar handling i livet som skapar ett resultat. Allting börjar med hur vi tänker. Bob brukar beskriva att vi lever i tre nivåer samtidigt. Vi lever andligt vi lever mentalt och vi lever rent fysiskt. Tankarna bara kommer ju kan man ju säga från någonstans. Kanske från ett andligt högre perspektiv någonstans ifrån. Och sen jobbar vi med tankarna mentalt med vårt intellekt och så sen kommer det ge någon form av fysisk handling. De här tre nivåerna måste hänga ihop för att vi ska ha en bra attityd. Annars så kommer vi inte att stråla en eh, homogen frekvens. Vi blir inkongruenta och det läser man av. För att vara kongruent så behöver tankar, känslor, handling hänga ihop så att vi agerar ut hur, hur vi känner, utifrån hur vi känner och utifrån hur vi tänker. Och Vi kan som sagt välja tankar. Och I och med att vi kan välja tankar då kan vi ju välja vilken attityd vi ska ha. Det finns en lag som han ofta hänvisar till, lagen om polaritet, en universell lag. Det betyder att finns det något negativt så finns det alltid något positivt. Finns det något positivt så finns det alltid något negativt. Och om vi då upplever någonting negativt, då finns det alltid någonting positivt. också. Och Då gäller det att träna sig att söka det positiva för att hitta det eftersom att det vi fokuserar på i vårt liv, det är det som kommer att växa. Så fastnar vi i det negativa, om vi stöter på det då kommer det att växa och bara bli större och större. Och attityden kommer ju att där bli därefter. Och Då kommer vi att möta mer av det negativa. Om vi däremot börjar söka och hitta det positiva i det negativa för det finns enligt Bob, för det är en universell lag och så fokuserar vi på det då kommer det att växa och så kommer vi att uppleva mer och mer av det positiva. Framgångsrika människor de vet att det alltid finns något positivt. Så när det går emot för de människorna då söker de det positiva och då vänder det negativa och så växer det positiva ännu mer. Och eh, Vi behöver veta, säger Bob, att allt vi vill är möjligt. Det är därför vi vill det. Allt du vill är möjligt. Det är därför du vill det. Men det är ofta ett program, det är sanningar det är vårt paradigm som begränsar oss. Det kan låta enkelt att eh, bara välja sina tankar men Bob säger att det kan behövas omprogrammering eftersom att vi är så vaneprogrammerade att tänka och göra på ett speciellt sätt. Så att vi behöver göra någonting medvetet en tid för att göra den här omprogrammeringen så att vi får det här nya beteendet. Vi får en ny attityd som innebär att vi, vi attraherar det vi vill i vårt liv helt enkelt. Och hur kan man göra? Bob tar upp några saker. Han säger, skriv listor! Säger han. Ta reda på allt som är bra i ditt liv, hemma. Allt som är bra på jobbet. Allt som är bra i något annat område som tar mycket tid av dig i ditt liv. och Han tog något exempel att vissa människor kanske säger att jag kan inte hitta någonting bra med jobbet. Men finns det negativt så finns det alltid något positivt. Så då är konsten att för hitta, vad är det som är bra med att det inte är bra? Är det någonting du ska lära dig så att du kan välja någonting annat i framtiden eller är det någonting annat? Det kan ju vara faktiskt det dåliga på jobbet kanske innebär att du kommer att ta ett steg som du annars inte skulle ha tagit. Som innebär att du startar ett eget företag och börjar göra det du brinner för. Det du menar att göra. Exempelvis. Skriv sådana listor. Och ett annat sätt som han gjorde det är ju att han lyssnade på samma information flera gånger. Han läste samma bok flera gånger om och om och om igen. Studera, studera, studera. Det är inte att läsa bok 1, bok 2, bok 3, bok 4, bok 5, bok 6. Utan det är att när du har hittat någonting, det här vill jag få in i min kropp. Läs den 10 gånger, 15 gånger, 20 gånger, 50 gånger. När du kan berätta med egna ord vad som finns där i den boken. Det är då du kan det. Vi har ju fått lärt oss enligt Bob att studera på fel sätt. Vi ska ta in en stor mängd utan att implementera det i vårt undermedvetna. Så länge vi har kunskapen bara i det medvetna och inte i det undermedvetna då händer ingenting. Vi måste programmera in det vi vill ska påverka oss in i det undermedvetna. I vårt paradigm där vi har våra program. Självbildsträning är ju helt centralt. Att eh, träna så att du börjar respondera på det som händer utanför istället för reagera. För när vi bara reagerar på det, på det som händer då kan man säga att det är som, då åker ju attityden bara vung, rätt ner. Och då får vi mer av det vi strålar ut. För attityden kan man säga, det är ju det är ju vår frekvens. Har du en bra attityd så håller du en hög frekvens och då attraherar du det du vill i ditt liv. Och när frekvensen sjunker, när vi tappar vår attityd, så vi börjar utstråla någonting som vi egentligen inte vill, så får vi mer av det. Så börja respondera istället för reagera. Och för att klara det så är självbildsträning extremt effektivt. Människor med bra attityd, de är ofta väldigt omtyckta. Andra människor gillar att vara i deras frekvens, i deras energi, för det känns bra. Ofta så ser sådana människor det goda i dig. Och de som söker det goda kommer att hitta det goda eftersom vi alla har positiva egenskaper och negativa egenskaper. Och vi hittar alltid det vi söker. Så möter vi då en människa som söker det goda, det positiva i mig så hittar de det, för det finns. Och när vi träffar en sån människa som söker det goda i mig så känns det väldigt bra. Vi vill vara i den energin. Och när du bygger upp en god attityd, sök det goda i andra då får du dem att växa. Så hjälper du andra att höja sin frekvens, att förbättra sin attityd. Och det som, när vi lever på det här sättet då får vi ett enklare liv. När vi får en bättre attityd, när vi höjer vår frekvens, livet blir enklare. Livet blir dessutom roligare. Vi attraherar mer omständigheter som hjälper oss vi får möter mindre problem. Men även människor med väldigt bra attityd, med hög frekvens kan ramla ner i gropen. Vi kan möta jobbigt motstånd. Skillnaden på sådana människor och de som inte har bra attityd är ju att de här människorna de kommer väldigt snabbt upp igen till en hög frekvens, till en bra attityd. Och de frågar sig själv. Vad kan jag lära mig utav det här? Varför möter jag det här? Det här jobbiga, det här problemet. Vad är det i mig som gör att jag möter det här? För när vi möter ett problem så säger en universell lag att vi möter problemen därför att vi ska se vad vi har inom oss själva som behöver helas. Och tar vi det på det sättet så kommer vi snabbt upp till en hög frekvens, en bra attityd igen. Så varför händer det här mig? Och börja gräv i dig själv. För det har inte med det som händer att göra. Utan det har att göra med den frekvens vi själva håller. Det är därför det som händer, händer. Och ändrar vi den frekvens vi håller då kommer utsidan att följa efter. Men det är en tidslag. Så universum testar oss. När vi bygger upp en ny frekvens inom oss själva då kommer vi att få möta samma problem ett tag till. Därför att vi behöver visa att vi kan respondera på ett nytt sätt. Så att vi inte fortsätter att reagera som vi gjorde tidigare. För om vi fortsätter att reagera som vi gjorde tidigare då har vi inte skapat en förändring i oss själva och då kan inte spegeln förändras. Då kan inte utsidan förändras. Träna därför dina tankar. Träna att välja och se det positiva i allt. Då kommer du att börja bygga upp en bra attityd och när du börjar bygga upp en bra attityd så kommer du få ett roligt liv och ett mycket enklare liv. Det här säger Bob. Nästa kapitel kommer om någon dag igen så prenumerera om du inte har gjort det så syns vi en annan gång. Ching.